Det är inte bara ekonomiskt som man har betalat ett högst pris. Jag tror det är minst lika viktigt att det sociala pris som man betalat är att man har skickat sina söner, sina makar till de här krishärden. Och man är ganska krigstrött på att, så att säga, uppoffra så många människor med boots on the ground liksom, aktiviteter. Och därför så är det ju rätt klokt, även om det inte är en strategi som folk som har koll tror på, så är det ju rätt smart att säga att vi ska bomba och liksom från håll liksom kunna ta utplåna dem. För att det finns nog inte så starkt stöd för att, även om det krävs antingen då att man i större utsträckning beväpnar de försvarstrupper som finns, peshmerga och andra, eller att man, så att säga, den här koalitionen som ändå har insatser och stärker. Men om du var tvungen att välja då, Clinton eller Trump i Vita huset, ja, det är just utrikesfrågor? Alltså, det här är ju anledningen till att jag känner mig en stor oro inför det här valet, för att när det gäller utrikespolitik så är ju båda kandidaterna långt ifrån mig. Men jag menar, jag har lätt att se ungefär worst case scenario med Hillary Clinton, och det är ändå hanterbart för världen. Medan worst case scenario med Donald Trump är lite svårt att förutspå. Det är riktigt illa. Och jag minns att de förstör ju också sina relationer. Det här är ett av världens starkaste partier. Jag var där på konventet i somras, på Republikanernas konvent, och satt i den internationella logen tillsammans med de tyngsta internationella personerna från CDU, från Tories och andra. Och alla de sitter där. Det brukar vara liksom ganska återhållsamma uttalanden om det som sker på scen på den typen av aktiviteter. Och de beskriver det som att det här är så jag föreställer mig att helvetet skulle vara. Som Stockholms arbetarkommun.